Sådär. Ja, Mange. Nu är vi på prisceremoni. Ja. Eller strax. Ja. Intryck från dagen? Jag tycker att det har varit en ganska lovande dag om man tänker på svenskarna. Ja. Insatsen. Det var nära guld, men det har varit bra insatser. Det lovar gott för framtiden, tycker jag. Mm. Framförallt tycker jag Charlotte Kalla verkar vara i riktigt gott slag. Hon verkar så himla nöjd. Alltså hon känns så himla glad och tycker att hon är så verkligen där hon vill vara, känns det. Och Marcus Hellner känns sist och där. Det känns som att han känns orolig. Det känns som att han inte är i slag och att det är frustrerande för honom. Ja. Trots att han tog ett silver idag. Ja, men det kanske också är bra, tänker jag. Det är ett gott tecken det också. Ja, han är inte nöjd. Han vill ännu mer. Ja. Nu ska vi i alla fall gå ner och kolla när de får medaljerna. Först ni får följa med oss lite grann. Jag ska försöka klara av att vända den här på rätt håll. Så att vi syns här nere. Först lite italiensk pop. Ja, italiensk pop. Får hänga på här. Här nere är det. Vi är kavaleser kanske vi ska säga. Eller hur, Mange? Ja, det kanske vi ska säga. Kavaleser är som största samhället här. Det här de har prisutdelningar och allt. Strax hör ni oss inte, men här nere kommer det i alla fall att delas ut silvermedaljer till Kalle och Henne. Strax, hej!